Ska ta en titt på siffrorna, Markus. Jag tror att du har ganska bra koll. Vad är senaste nytt? Senaste nytt är att både NBC News och CNN har gått ut och sagt att Bernie Sanders har vunnit primärvalet hos Demokraterna i New Hampshire. Tack så länge. Ha det. Ha bra. Med 10% räknade så har han 10% räknade så har han 56% mot bara 42 för Hillary Clinton. Det är så också klart att Donald Trump har vunnit primärvalet i New Hampshire hos republikanerna enligt både CNN och NBC News. Hans segermarginal är så pass stor redan nu. Så därför har man gått ut och det är så att Donald Trump är uppe i 33 procentenheter. Det är bara 5% som är räknade. Men tvåan har bara 17, så han har dubbelt så många. 17% av Kasich mot 33 för Donald Trump. Men det är fortfarande en stor spänning hur kommer det gå för de andra kandidaterna. Hur stor blir segermarginalen?